en sportaffär 27, köpte en 320 par joggingskor. Så har vi 320. 20 par skor, säger vi. Joggingskor för 60 000. Så motsvarar den 60 000 kronor. Försäljningskostnaderna var 1800 kronor. Så kostnader skriver jag på andra sidan. 18 000 kronor. Priset sattes till 299 kronor per par. Som vi har, det här också en kostnad. Så skriver jag också här 60 000. Så har vi 78 000 kostnader just nu. Okej. I Ado skulle de, vad skulle resultatet bli om man säljer alla skor till det ordinarie priset? Så har vi 320, det blir så här med 299 kronor. Så får vi 320 multiplicerat med 299. Det blir 95 000. 95 680. Så resultat blir intäkter som är 95 680. Så det är med kostnader som är 78 000. Vad blir det resultat? Så har vi 0, 8, 6, blir det 7 och sen 17 680 kronor. B, sätt en annan penna. B för B där. Vad är frågan? Det visade sig att man bara kunde sälja 190 par skor till det ordinarie priset. Resten såldes på rea för 199 kronor per par. Så har vi, hur många? Bara 190 par. Multiplicerat med 299. Kan vi börja med den? Så 190 multiplicerat med 299. Så har vi 56 000. 810 kronor. Och resten, vad blir det? 320, så drar jag med 190. Så har vi 130. Oj, nu gick det tillbaka igen. Förlåt för det. 130 multiplicerar med 199. På rea då, om man säger så. Så 130 multiplicerar med 199. Så får vi 25 000. 870 kronor. Så intäkter totalt är 0, 8, 16, 12, det finns ett där, så 12, och det är 82 680. Så resultat blir, intäkter subtraherar med fortfarande 78 000 kronor är det. Så vad blir det? Har vi 0, 8, 6, sen vi har 2, 4, ja, 4 680 kronor. Vilken skillnad från 17 000 till 4 680 kronor. Men ändå, det här är vinst. Det är positivt, ja, det är vinst, det är också vinst. Det är positivt. Så, de fick ändå lite. Men så är det med business. Ibland man kan inte sälja allting på ordinarie pris. Om man ser ut några.